Tack, herr talman, herr kommissionär. Ett stort tack till rapportören för ett utmärkt arbete i en väldigt svår fråga. De nya reglerna, som många har påmint om, innehåller ju bara uppmaningar till medlemsstaterna om att använda intäkterna till att förbättra miljön. Och det är därför viktigt att vi, precis som herr Stark sa, att vi här i parlamentet återkommande påminner våra regeringar om vikten av att följa de här rekommendationerna. Tanken är ju inte att våra förare och åkare ska betala för buller och miljöpåverkan utan att det samtidigt införs åtgärder som syftar till att lösa problemen, såsom till exempel vägbehandling och andra ljuddämpande åtgärder. Det är mycket viktigt att förhindra att dessa avgifter enbart blir en ny skatt på tunga vägtransporter, som några av kollegorna här påminner om. Vi måste, herr talman, fortsätta arbetet med att förbättra miljön och sänka koldioxidhalten i Europa. Det är därför centralt att säkerställa att miljöavgifter verkligen används till att minska och eliminera de miljöproblem som uppkommer. Tack.